Hej, Johan Falk heter jag. Det här är en sista video där jag gör exempel på muntlig redovisning för det muntliga provet vi ska ha i matte 2b och 2c. Och här tänkte jag försöka göra en A-nivå-redovisning för att se hur det går. Det är en elev som dragit tre lappar och väljer att prata om begreppet funktionsgraf. Och då kan det bli så här. Funktionsgrafer är ett sätt att visa funktionsvärden för olika indata. Man ritar upp funktionsgrafer i ett koordinatsystem. Ofta har man x- och y-axlar och då har vi y brukar man göra lodrätt och x brukar man göra vågrätt. Men man kan ta vilka variabler man vill här egentligen. En funktionsgraf kanske ser ut så här. Och här kan vi då för varje x-värde läsa av vad funktionsvärdet är här. Så det är på sätt och vis som en värdetabell där vi har massor med funktionsvärden listade. Men här kan vi då visuellt se hur de här funktionsvärdena ser ut. När de ökar mycket, när de minskar mycket, var någonstans vi har toppar, högsta värden och lägsta värden. Och sånt där. Och det gör att man snabbt kan få en uppfattning om hur den här funktionen beter sig. Och det här skulle kunna vara till exempel medeltemperatur för olika dagar i oktober kanske. Och då kan vi se att här är det varmast. Här var det varmast i oktober. Kan vi kolla vilken dag det var. Här blev det också lite varmare. Och här gick det förbi nollstrecket. Och det kanske är intressant på något vis. Vad kan man mer säga om funktionsgrafer då? Ja, ibland så har vi funktioner som där vi har ett funktionsuttryck. Att säga y är lika med x kvadrat minus 5. Och då kan vi använda det för att hitta massa x-värden och y-värden som hör ihop. Och sätta ut punkter i en graf. Så här. Nu stämmer inte de här punkterna riktigt med det här uttrycket, men det spelar ingen roll. Och sen så kan vi försöka då sätta ut en kurva som passar till de här punkterna. Men det kan också vara så att vi bara har den här grafen från början att utgå ifrån. Och vi inte har något funktionsuttryck. Men då kan vi titta på den här grafen och försöka förstå vilket sorts matematiskt samband som kan ligga bakom en sån kurva. Vi kanske ser att det här ser ut som en x2-kurva eller som en exponentialfunktion eller så. Då kan vi förstå att här är det en exponentiell tillväxt som pågår. Eller så. Och det kan man ha funktionsgrafer till. Man kan också tänka, eller man kan ju nämna här att det går att lösa ekvationer med hjälp av funktionsgrafer. Om vi vill veta när y är lika med, eller en x kvadrat minus 5 är lika med 7. Så kan vi kolla här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Här blir funktionsvärdet 7. Och då kan vi se att det är när x är lika med någonting. Och vi kan se att vi har ett annat tillfälle då funktionsvärdet blir 7. Så att i det här fallet har vi två lösningar till ekvationen. Vi kan se det direkt i vår funktionsgraf. Så. Vi kan också förresten hitta skärningar mellan funktioner och funktionsgrafer. Men det behöver vi inte göra just nu. Så, det var den redovisningen. Vad tycker jag är bra och dåligt med den här? Jag tycker att det är bra att man, eller det är bra språk. Det är tydligt. Det framgår, alltså det är ingen snack om att den här eleven förstår vad funktionsgrafer är. Det som jag tycker gör den här redovisningen extra bra är två grejer. Det är en starkare koppling till verkligheten. Saker man kan ha nytta av här. Det är ett exempel från verkligheten med medeltemperatur här. Eleven nafsar lite grann på begreppet nollpunkt. Som jag tycker är ett bra begrepp att koppla ihop med funktionsgraf kanske. Eleven tar upp ekvationslösning. Eleven tar upp att man kan bygga upp en funktionsgraf från ett funktionsuttryck. Men att man ibland bara har funktionsgrafen också. Eleven gör vad då också? Eleven
Äsch, nu tappar jag bort mig. Sorry. Ja, i alla fall. Jag tycker att eleven kopplar funktioner bra till verkligheten. Jag tycker att eleven kopplar funktionsgrafer bra till andra begrepp i kursen och andra begrepp i matematiken. Det är de två viktiga sakerna egentligen. Och så är det ett bra språk också. Det var det. Jag hoppas att det här är någorlunda tydligt eller så här, ge ett exempel på vart man vill sikta. Vi ses. Hej då!